Hej! Idag ska vi måla ett stadsmotiv och jag har en bild som jag har tagit på Fleminggatan som kan vara rätt spännande. Lite nya grejer med byggkranar där och lite, vi ska titta på det här med komposition idag också. Så att, det här ska bli spännande. Kolla in den här bilden. Här har vi alltså Fleminggatan och vi ser en byggkran som är rätt läcker att ha med i bilden. Om ni tittar nu kommer ni se att det bildas ett zigzagsmönster sådär. Vi följer lyftkranen ner mot höger där. Och så är det lite byggkranar och grejer där, en lift och grejer. Och sen går den ner mot vänster mot en människa som går där. Och så den här gatan med bilarna här som kommer mot oss. Vi får ett Z. Det här kallas för Z-komposition. Och det ska vi göra idag. Vi börjar med att rita upp motivet. Jag tror vi ritar hit den här himlen först. Så den ljusa formen som himlen har. Och då kan vi faktiskt, och inte börja rita byggnader och grejer, utan det här är en abstrakt form. Ser ut någonting så här. Och så går det snett upp. Jag pekar så här. Och här är lite blad och grejer. Där har vi himmelsformen. Och den är lätt att rita upp eftersom den är abstrakt som jag sa. Nu kan vi få dit den här zigzagsformen här. Och då har vi den här byggkranen som går så. Och så har vi byggnaden och så. Fortsätter dit. Och sen har vi då, den linjen fortsätter lite grann hitåt till människan. Och sen har vi bilarna som går så här. Så vi får den här. När vi har fått dit de här grejerna, det här är viktigt att få den här formen rätt. När vi har fått dit det här, då kan vi börja rita dit detaljer. Vi har en liten balkong där som kan vara kul att ha med. Här är ju inte så mycket grejer. Vi ser en linje som går från på vänster väggen här, så går den också att peka på de här människorna här nere. Jag kan faktiskt sätta håller fingret på människorna. Vi får dit den här linjen. Allting på den här väggen går mot den här punkten. Samma sak på den här väggen också. De går också till den här punkten som finns här där människan står. Vi kan rita dit lite linjer sådär bara så vi får hjälp med dem där. Sen har vi då byggkranen kan vi ta och göra. Men egentligen ritar inte dit så då har vi fått dit den på rätt plats. Kommer vi ändå rita den här noggrannare sen. Eller när vi målar sen. Så har vi lika linjer här. Där. Det räcker som instruktioner. Vi har en lykta som hänger där. Den kan vara lite kul att ha där i mitten. Men kul. Sen har vi då någon hiss här borta. Kolla ner kortsidan här på den här hissen som står där, bygghissen. De här linjerna pekar också mot den där. Pekar mot den där. Så, de där är raka så. Sen är det lite kul med de här strecken här. Det skapar en väldigt... Det blir lite krisp på den på något sätt. En liten kant där. Sen har vi något att bygga här borta. Det kommer att bli så ljust jag tänkte att vi kommer inte se någonting av det som är där borta. Sen har vi människorna som vi pratade om vi hade här. Det står några vid trafik som väntar på över gatan, en person går där. Så vi klämper ihop de här så vi gör helt nöjd. Den här personen som kommer att gå där kan vara intressant här nere. Så har man kasse där också. Jag har gjort video när vi tränar på att göra människor. Där har vi den. De här paret som står och väntar där kan vi faktiskt inte vänta. De kan också gå mot oss. Jag tror det är trevligare att ha lite folk som rör sig mot oss. Där har vi dem. Lite kul. Sen kommer ju det svårare. Det är de här bilarna. Och när man gör bilar då i perspektiv som det här är. Så är det enklare om man gör en låda. Man gör en fyrkantig bil först. Nästan som en husvagn. Vi har ju fortfarande den här punkten som vi hade här. Som vi använder oss av. Och då kan vi rita en. Prova så här. Här har vi taket. Den här linjerna kan vi göra vågräta. Sen har vi vindrutan. Sen har vi motorhuven. Sen går det ner. Sen har vi däcken, ligger på den här linjen, nederdelen på däcken. Så har vi ett framhjul här, det blir som en nips. Vi har ett, nu får vi se utan det inte blir för lång den här bilen. Där tror jag kan det sluta. Och det andra bakhjulet där någonstans. Så höjden på hjulen ligger på den där linjen och nederdelen på den. Lite perspektivlära på den här. Och sen har vi då lite mer detaljer på den här, lite nummerplåt och lite sånt där. Jag tror det där ska kunna funka. Backspegel kan vara kul.
Då har vi den bilen. Vi gör en bil till här också. Samma linjer använder vi där. Det här är taket på den. Och bakhjulet där. Det här är hjulet har vi. Här har vi en framruta. Vi har en framruta. Den svänger på hjulet. Han är på väg att köra ut därifrån. Så det hjulet ser vi lite mer framifrån. Det är lite större. Så. Lite annan ellipsform på den. Backspegel. Vi ser inte så mycket av framdämpare. Där har vi 2 bilar idag. Jag tror det kan funka. Men den blir lite låg den där kanske. Men vi höjer den lite. Höjer den lite högre upp. Vi har en bil till där också. En skåpbil där borta. Vi använder också den här punkten. Den är lite högre den bilen. Där, så att vi ser inte hela heller. Men vi gör den lite diffus där så att ni får träna på det. Så har vi en linje till som går på den här sidorutorna. En framruta. Vi har en motorhus som slutar ner. Vi har en lykta. Vi har ett framdjur här. Mer ser vi på den. Vi kan göra någon bil till där borta också. Då ser man egentligen bara framrutan på dem. Nu om det ser ut som att det är 3 bilar per rad där. Här kan vi också ha en bil. Vi gör bara en framrus. Det där funkar ju. Sen har vi träd här som vi egentligen inte behöver rita dit nu. Men däremot kan vi tänka att överdelen på träden, om de är lika långa allihop så kommer de överdelen på träden sluta vid den här linjen. Så kommer det träd så här. Har vi något mer? Vi kan rita hit mer byggnadsställningar här. Det är kul med den här krispiga strecken som går upp där. Sen har vi fönster här. Och de överdelen på fönstren ligger på de här linjerna som vi ritar dit. Vi har sen tänkte jag att ljuset ska komma härifrån. Väldigt ljust här. Och då kommer vi få skuggor från solen som ligger här. Vi kommer få en skugga från bilen här. Här kommer det bli en skugga. Vi kommer få skugga från de här människorna. Allt utgår från den här punkten vi har bakom den här figuren här. Den här får skugga sådär. Det tror jag blir häftigt. Det blir som ett in där då. Och sen har vi då den här zigzag-linjen här. På vänstersidan här har vi väl inte så mycket. En stång där. Jag vet inte om den är så viktig den här stången. Den ser väldigt konstig ut. Jag tror inte vi tar med den. Vi har den här byggnaden ser vi lite mer rakt framifrån. Det kan vi med också. Den här kanske är lite mer fönster så här. Men sen är det nog lite grejer här också. Men ja, nej. Vi har trottoarkant. Slutet på huset här. Gå från den här punkten igen. Kanske här slutet på huset. Nej, det blir nog bara lite jox där in. Mål. De får bli det blir när vi målar här. Och byggkranen ser ut att gå bakom huset. Det gör lite tokigt. Jag undrar vi ska be den sluta lite där. Den här kan vi göra lite större. Den här timmen. Förut satt ju folk här uppe hela dagarna. Nu tror jag när det är fjärrstyrd. Så det här blir en bra start. Då ska vi börja färglägga. Och det jag kommer att fokusera på nu är att det kommer att vara väldigt ljust här. Nästan vitt här över. Det kommer att lysa här bortifrån. Det kommer att lysa på bilen. Det kommer att bli ljus. Ni ser att det är väldigt ljus på den här sidan som är belyst. Jag kommer även göra taken ljusa här. Den här blir också ljus på sidan. Den här väggen blir väldigt ljus. Kommer att tonas bort här. Himlen kommer att vara lite moln, lite blandat där. Så det kan bli kul. Sen kommer jag väldigt varma färger här. Så jag tycker det är härligt med varma färger. Speciellt kontrast mot det blåa där. Så jag tar fram en stor pensel. Och börjar med himlen. Jag tänkte köra lite koboltblått tar jag. Med lite magenta i. Och lite härlig färg. Det tror jag blir bra. Sen när jag målar himlen så varierar jag de här styrkorna lite grann. Och så ser ni nu, det här är riktigt när ni målar himlen. Jag lägger färgen bredvid den färgen som ligger där tidigare. Så lite mer magenta kan vi ta. Jag kan ta till med lite ultramarinblått. Och gör lite kraftigare blått på vissa ställen. Så här.
inte vara så noga när ni kommer mot huset heller. Här. Nu ska vi ha målen här också, ser du då. Så tar vi helt enkelt bara lite vatten. Men det är blandat. Det är gärna lite mer moln än vad det syns, för de brukar ha en tendens att försvinna. De här, ni ser att det blir lite färgklumpar ibland, då kan man ta en torr pensel och suga upp när det ligger för mycket vatten så där på vissa färger. Vi kommer ner över här så kör vi lite ljusare färger här. Jag tar lite mer magenta i färgen här. Och sen tar vi nästan vitt här nere. Men där ska vi ha för lite så att de här, man känner att det är samma moln. De där molnen är ju inte bra så där. Som ni ser så är de alldeles för skarpa på nästan. Så jag provar ett litet papper och duttar lite grann så här på dem. Men så fortfarande blött så tar jag. Det här är lätt att man överarbetar det här också. Men som sagt, låt det bli. Det är ändå mål. Man kommer inte tänka på det så mycket hur de ser ut. Gör det ingenting måla över den här lyftkranen heller, för den kommer vi måla ovanpå det här så att säga. Sen när vi kommer på sidorna här, vi kan ta den högra sidan här och måla den. Här tänkte jag ska vara väldigt ljust. Då tar jag nästan bara vatten. Sen tänkte jag ta lite magenta kan vi ta här. Så vi får en liten. Ja, det nästan där kommer aldrig synas, det är så lite. Vi lägger lite magenta där. Jag tänkte tona det från det vita här nu. Som är här. Så går vi över till lite rött. Spektra lite där, men det är inte hela världen. Lite rött. Nu går vi i. Måla inte över linjerna. Ta ännu mer rött. Jag tar lite orange. Det blir en skarp gräns, så då kan man ta lite spray. Vatten. Och på det så blir det en lite mjukare övergång där. Här uppe tänkte jag det skulle vara lite orange. Oj, det var lite där högt upp där. Och sen tar vi lite rött kan vi ta. Lägger bredvid bara. Tar vi lite brunt. Brunsian har vi där. Så, nu. Men fortfarande blött så kan man ju faktiskt lägga på mer färg. Det är ju när det börjar torka som man får problem. Jag skulle vilja lite, det röda skulle gå lite mer hitåt. Så kanske jag får ta lite mer av den magentan också. Här. Och ska vi se, det här är ju bra om den här färgen vi har knyter ihop med de grejerna som är här också. Så att jag tar helt enkelt och låter färgen gå ner här. Den får rinna ner så att den bilen sitter ihop med färgen som har där uppe. Det är väldigt lätt att man sitter och målar akvarell med olika ytor så på varandra. Och då blir den väldigt stel. Det är härligt om färgerna på något sätt sitter ihop. Så däremot, ja, det kan vara det här däcket. Den här bilen kan vi faktiskt göra sen. Vi tar och gör den där sidan nu så vi får lite hum om vad vi håller på med. Den tänkte jag faktiskt skulle vara lite mer lite kallare. Den där är ju väldigt varm här när solen lyser. Den här är lite mer i skugga. Så jag tänkte göra den lite mer brun. Vi tar lite brunt och lite ultramarinblått. Lite magenta också så vi får en färg som, ja, det tror jag blir en bra neutral färg.
Och så försöker jag variera den där lite grann hela tiden. Så jag tar lite mer blått i den. Lägger bredvid den gamla färgen, tidigare färgen här. Vi kan få göra lite mer brunt när vi kommer ner här. Den här byggnaden är lite mer magenta, kan vi ta lite mer livaktig den här byggnaden här. Och sen kan vi ta lite mer orange när vi kommer ner här. Vi får hela tiden skiftningar i den. Vi går ner, kommer ner här med mycket orange. Människan ska ju vara mot, de här människorna ska ju vara mot den ljusa bakgrunden, så den kan faktiskt få vara så här. Sen marken här tänkte jag skulle vara, den ska vara nästan vit, så vi gör en väldigt ljus här. Så lite mer färg. Och så tar vi lite mer rött här nere. Här kan vi också få sitta ihop med bilen här. Den ska vi ha väldigt ljus på den här sidan. Den är ju väldigt, så vi lämnar lite med. Här ska vi kunna ha samma färg som vi har här borta på marken här. Det var lite för skarpt den där kontrasten, ser ni den? Att det där tycker jag är alldeles för skarpt. Vi får ta lite vatten och så får vi ta och suga upp det där. Det är lite färg där ändå kan vi ha det. Så när ni gör det här, försök få en vitt, att det går från vitt och så mörkare och mörkare längre fram här. Det är väldigt mycket vatten här nu, väldigt mycket blött. Så att vi får se om vi kan lyfta pappret lite, få det att rinna lite grann här. Kan få rinna uppåt väggen där. Så kan man få rinna ut sådär, så kan man rinna ner. En härlig färggrann start. Och nu ska vi låta det här få torka. Hej igen, nu har bilden torkat. Och som ni ser så fick jag min toning här som jag ville ha. Den där byggnaden kan bli rätt läcker. Vi kommer att röra lite fönster och träd på det där sen. Byggkranen här. Den här väggen kommer vi göra mer detaljer på sen. Lite mörka ner den där lite grann. Och nu är det lätt att man kanske börjar med taken där uppe kanske. Men jag brukar göra så här att jag börjar med det som jag tycker är viktigt och svårt, men jag fortfarande är pigg och alert här så att säga. Så att jag tänkte helt enkelt börja med människorna. Och jag tar lite orange till ansiktet på hon där. Sen tänkte jag hon skulle vara rätt mörkbrun. Den är ju faktiskt ljus den här. Vi kan ta en liten magenta nu kan vi ta. Lägga den. Armen ut där. Jag kan lägga lite upp till också så har lite hår på henne där. Så har vi en arm ut där. Så har vi klänningen och så har vi benen. Och benen gör lite sjunga sån här. Sen hade vi den där kassen där också. Kan vi göra lite. Kanske lyser igenom och gör lite ljusare där. Där har vi henne. Sen har vi två personer som står där också. De tar inte samma färg i ansiktet. De tar lite orange. Jag får lite till med orange på skjortan där. Vi tar den här personen gör lite, han får lite blåaktig grej. Det kan vi också ta lite brunt i pannan på den här så att det ser ut som hår där. Sen tar vi lite extra torrt på min pensel här nu. Så tar lite, så vi inte gör så lite mer sjunga på benen där så det ser ut som att de rör sig lite. Den andra personen kan vi ta lite rödare färger på tänkte jag. Kan ta lite rött.
Det är fortfarande väldigt mörka, de är i motljus de här. Det är alldeles för rött vart det där. Vi kör lite strumma på de benen också. Så kan färgerna sitta ihop lite grann där. Den vita dutten där var inte bra på. Lite varm hand där. Så funkar de. Personerna bra. Nu tar vi bilarna. Det är väldigt rött här så jag tänkte faktiskt hålla bilarna i röda färger. Den där har vi lite magenta bakom där så vi tar den där bilen faktiskt tar vi lite magenta. För att se gå till. Vi tar en backspegeln har vi där. Vi har en vindrutan har vi här. Den kan vi göra lite blått i den också. Så. Den vägen där färgen så kniger ut den här färgen. Bara vatten så att den fyller ner den där. Så det inte blir enfärgad. Lite mer färg än här. Där. Vi har så den här bilen är ju lite mörk ner till den här. Så tar vi däcken. Tar vi lite brunare färg. Bakdäck. Framdäck. Så vridet så kan vi nästan göra lite. Så det ser ut som färger. Sen har vi då framdelen. Den går det faktiskt lite. Den är faktiskt mörk här bilen. Ser ni att det blev lite enfärgat alltihop? Då tar jag lite blått och lägga i. Så man har det blåa färg där också. Så att få lite på vissa ställen så att det inte blir enfärgat. Så. Vi behöver förtydliga taket lite grann där också. Så vi drar en linje. Där. Här tar vi mjukar upp också. Den här linjen vill jag också mjuka upp. Jag tar alltså bara vatten och lägger precis i kanten. Så att det blir så skarpt den här linjen. Nej, då tror jag det funkar bättre. Den här var lite skarp också. Bakdel har vi också. Den slutar här. Vi kan dra ett litet streck. Sen det är först när vi tar bort bly som vi ser egentligen hur det här blev. Den här främre bilen, då tar vi lite varmare färg på den. Tar lite mer rött. Vi har en bakruta. Vi har en framlykta. Vi har den här orangea. Vi har en lyser lite där. Vi har en backspegel där. Så. Vi har en linje som går här. Där sitter ihop. Där kan jag gärna sitta ihop där också. Vi har ett däck här bak. Så kan vi nästan lite mörkare. Jag kör bara med varma färger, ser du det? Jag har orange, jag har rött, jag har magenta, jag har orange. Vad sa ni? Orange, rött och magenta. Vi har framdelen här. Lite mer. Oj, det vart alldeles för blått. Nu saknar det variera färgerna. Den här är rätt ljus, den här frammotorhuven. Så att gör den lite framlyktan, eller rätt att säga. Vindrutan ser ut sådär. Motorhuven. Den har vi ju. Det är nästan vit upp till den här. Den är väldigt blank så då gör vi den sådär. Och sen har vi då framhjul. Kör den i samma färg som där bak. Lite magenta så är det lite mörkare så. Och bilen är väldigt mörkt under bilen här. Så här kan vi ta faktiskt lite brunt och kan sitta ihop med det där däcket där. Den kan sitta ihop med det här framme huvudet också. Det var lite skarpt den här linjen vill jag inte. Sen har vi då framlyktor här. Som vi lämnar vita. Motorhuven, eller har vi grillen här har vi någon typ av. Här målar vi vått i vått. Så att det inte blir några. Det ska inte vara så övertydligt. Nu var den där färgen på vindrutan tyckte jag var lite stick ut för mycket. Jag måste återkomma lite den här färgen som är i bilen också. Så vi tar lite
Orange till den där. Och så har vi den här mörka färgen som är under bilen. Här. Det är inte riktigt. Ja, man ska inte pilla för mycket på det här. Det är mörkt här på den här sidan. Det är som att... Så, sen har vi då skuggan från bilen här. Så har vi de här... Ta ut den här färgen vi har. Då kan vi göra lite ljusare skugga när vi kommer längre bort från bilen här. Jag målar i färgen som ligger där redan så att den får en liten toning på det hela. Den kan bli lite skarp den där fram, eller den kan bli lite skarp, så kan man faktiskt lägga lite vattensidan på den sådär. Vi tar, den där tycker jag varit lite skarpt också. Mjukar upp lite. Precis. Vi kan ju ta, ändå håller på, kan vi ta den här bilen till höger. Nu har vi också i röda färger. Jag skulle den där ut lite mer blåaktig, så att man skiljer på dem. Framrutan. Jag ska säga att den är... Ja, inte flammig. Men ni experimenterar med färger så det är kul om de... Man inte bara... Färgerna måste ju som passa ihop. Den här röda går över till den lila och till den blått. Men det är fint om de där färgerna finns där. Nu vart den där väldigt enfärgad. Jag ska se om vi kan ta lite magenta på den där rutan. Sådär. Motorhuven har vi vit. Den orangea kan vi göra lite mörkare längre ner. Vi har ett framdjur här. Skugga under bilen. Fram till den här bilen väldigt mörk. Så vi tar lite magenta och blått. Gör den där. Samma sak med djuret. Den har ju också en skugga på marken som går fram. Den där bilen är ju faktiskt lite... Den är inte så synlig så att säga. Den är inte något som... Jag tror den här kommer att berätta något mer vidare historia, den här bilen. Här. Får man som kisa lite och kolla vad är det som är bra här. Den här ska vara lite skarp. Den här ska jag vilja ha. Den där vita fläcken ska jag vilja bort. Det kan vara lite kvar. Den där. Ja, den är lite för... Jag ska lägga lite mer här så vi får lite mer... Jag vet inte att det här ska vara flammig den där sidan. Jag tycker den var väldigt slät på bilden där. Så där, det får duga så. Här kan ni se vad som händer med... Här, det här är, så här grejer händer bara när man lägger dit färg och inte är där och rör så mycket. Då får man de här, det rinner lite grann, lite läckra grejer och sånt där. Är man där och gnider fram och tillbaka för mycket som jag gör här, då blir det lite dödare ytor som jag har fått där. Bilen slutar här. Vi tar... Den där bilen blev ju jättekonstig. Så lägger lite färg på den bara sådär. Inte vi ser så mycket av den. Vad kan vi ta och göra? Då kan vi ta de här bilarna längre bort. De är ju enklare att göra.
ska se, vi har en väldigt ljus färg. Ljus lila färg helt enkelt på dem. Rutan. Och så har vi lite sida på dem. Vi varierar vi färger lite grann. Lägger i lite blått så vi inte är enfärgat. Det blir alldeles för mycket. Så jag blöter upp lite. Det blir där bakom. Och en bild där också. Vi gör den lite. Så. Jag tycker de här skuggorna är ju... Den där blir lite rak, den där linjen. Vi ska ludda upp den där linjen lite. Vad kan vi göra då? Då ska vi göra den här byggnaden. Nu tar vi en... Då tar vi och helt enkelt och kör igång med den. Det är väldigt orangea färger så att jag tar och gör den här byggnadsställningen där uppe. Jag tycker att den är lite fin. Steg där också. Det är lite sån här... Det funkar sådär. Då har vi lite mer, vi har lite mörkare här. Så överdelen på den här byggnaden. Den kan vi ta lite blått och lägga i den så att den inte blir enfärgad. Här kan vi till och med stänka lite på den här så lite mer lite. Vi har någon typ av blåaktig sak där också. Den här, det är någon fönster där. Ja, lite blå ton på den här. Vi lägger lite blått i det där. Sen har vi en till byggnadsställning där. Tar den också. Jag har en hjälplinje när vi gjorde det där. Den här kan vi byta så vi får lite blått i den också. En större. Sen har vi gått lite ner här. Den fortsätter. Sen har vi då fönster. Jag kan ta den här delen nu. Så tar jag lite orange. Och lägger lite skimra så här bara. Så där. Tar en fönsterrad till då. Kanske lite mer rött där. Lite rött och magenta så är det lite mörk färg. Lite mörkare. Så vill jag inte skimra här. Någon liten mörk fläck på den här också. Och sen har vi ännu mer fönster här. Kan vi ta nästan lite brunt då för mörk så vi varierar oss lite grann. Men det är mycket sådana här ränder i det här huset. Längst ner. Jag tänkte vad vi har. Ja, det är också. Vi kommer att göra de här. Vi kommer att göra träden uppe på det här sen. Vi kanske ska göra fönster lite längre fram. Men då är det viktigt att man gör de här ljusare. Så jag tar en totalt den här orangea kan vi ta och vara väldigt försiktigt här så vi får att det syns att det fönster fortsätter där också. Den här måste vi ändå rita hit den här delen av byggnaden så att vi gör den väldigt ljus. De här linjerna.
Så hade vi, det är ju ett fönster här också. Jag tar en blå färg. Provar och gör några små markeringar att det är ett fönster där. Så det får en liten känsla av att det är ett fönster där. Det här kan funka. Nu ska vi göra lite trafikskyltar och grejer här också. Vi kan ta och göra några sådana också. Så det är roligt med lite gytter här. Det kan bli rätt fint. Ja, det får man göra lite trafikljus. Där. Vi har en trafikskylt där. Vi har vad är det mer? Vi har nederdelen på den byggnadsdelen där borta. En till trafikljus kan vi göra där. Till skylt. Nu vart det en enfärgad så tar inte mer rött på den där. Vart de är tydliga så att vi tar helt enkelt och löser upp den lite grann så att det blir så övertydliga där. Ska vi ta och göra den här... Nej, vi tar den här vänstersidan på huset här. Det kan behöva lite detaljer här. Jag tar samma mörka färg som vi hade där. Här har vi ett litet tak där. Vi har en liten balkong. Här. Lite så här lite gytt på den här balkongen. Det är lite kul. Försöker vi följa de här linjerna som jag drog här. Det är lite perspektivlinjer. Fyller i dem bara. Om man inte har någon... Kan göra något litet fönster på tvären här också. Det här är mest som man ska... Här ska man egentligen inte behöva se något. Det här är mest att man ska... som tittar på bilden ska ana att det finns en byggnad här uppe. Det behöver inte vara... Är det för mycket detaljer här, då börjar man titta upp lite. Är det något jag ska titta på där? Men här är det ingenting som man ska se. Skarpare här. Så vill vi upp lite. Det är inte tydligt heller. Där hade vi en byggnad med lite fönster. Det kan vara kul att ha dem med. Lite. Den här väggen ser vi rakt framifrån och då blir det faktiskt fönster på det här sättet. Ja, det funkar bra. Här ska vi faktiskt ha lite mörkare tror jag än vad vi har. Vi gjorde lite för ljust. Jag tar en större fönster här. Ta ultramarinblått och lite annat gjort från paletten här och lägger på. Här hade vi visserligen som inte riktigt vad man skulle göra där. Det är inte dumt att måla, men jag tar helt och lägger dit lite mörka duttar så här. Nu var det för lite för enfärgat så jag tar lite rött också där. Så vi mjukar upp den där kanten lite. Så. Det vi ska göra nu är ju faktiskt skuggan från de här personerna här. Den är inte intressant. Den vill jag att den ska vara skarp, men inte mörkare, så den ljusnar när den kommer fram här. Jag tänkte göra den i röda färger. Så. Jag tar rött och magenta. Jag lägger den där. Så vi och löser upp den där
för kanterna med lite vatten. Jag håller handen för så att inte sprayar över hela bilden. Det räcker så. Det som är kvar att göra nu är ju den här byggkranen som är lite svår. Den är ju tuff att göra. Då kan man, om man har en rigger så kan det vara bra att ha en sån liten tunnare pensel. Så här. Jag har en rigger med ännu bra längre spets. Så det räcker med den här. Det är lite rött längst bakom. Det är lite kul att den här röda färgen får komma tillbaka. Så vi lägger lite rött i den. Sen är den väl rätt mörk. Så vi tar en blåaktig brun här. Blått och brunt. Lite smuts från paletten. Man försöker helt enkelt göra det där. Uppbyggd av massa tunna linjer. Blir de här linjerna för tunna som ni ser, att de nästan blir lite skymrade, gör ingenting. Och så lite linjer på tvären. Då kan man faktiskt, istället för att rita linjer, kan man lägga penseln så här. Lite kvart där ner till. Det är väldigt fint när det röda flyter ut i de här grejerna vi har målat så där. Då ska vi gå neråt här och då hade jag tänkt att den skulle som få ljus. Det är så mycket ljus här så att den bleknar längre ner. Det här kan vara svårt att dra raka streck. Och då tycker jag då kan man träna på det på ett annat papper. Nu gör vi samma sak här. Jag kan ta lite varmare. Vi duttar penseln. Och lite väl rött. På det här hållet. Så lite rödare färg längre ner. Så på något sätt tänker jag ska försvinna i den ljusa dimman där nere. Ja, det ser inte ut som att den sitter ihop. Jag får nog dra den ända ner lite försiktigt. Ja, vi har fått den där känslan ändå här. Jag har inte visst att den här linjen ska vara lite tydligare. Den här. Jag verkligen får den här zigzagsgrejen där. Blir den där nu för skarp, den här, det är risk att den blir för tydlig. Då kan man ta lite rent vatten och dutta på den. Så vi får bort exaktheten. Jag gillar inte exaktheten, den brukar vara, den är inte så bra. Så vi kan faktiskt lite mer liv i den där om man gör det lite mer, det är inte lite perfekta linjer där. Träden har vi kvar. Nu tar jag också den här lilla penseln här. Försöker hålla samma färgskala som jag har här. Så att här kan vi köra lite brunt och orange har vi här på det trädet. Det är vinterbilder, det är inte inga löv på de här träden. Lite tjock stam har vi där. Och sen har vi då tunna grenar. Man behöver inte göra de här svarta nu, de ska inte vara så jättetydliga. Så blir grenarna tunnare och tunnare längre upp vi kommer här. Och sen den där tar vi lite mer
orangea färger i trädet. Så här. Nedre delen är viktigt att de inte börjar i luften. Så där. Sen kan vi också göra det här tricket med att vi lägger in röd färg, men det är fortfarande blött. Så får vi en liten, syns knappt det där, men vi kan lägga lite rött. Det är lite mörk, som vi säger. Man kan lägga lite mörk färg i innan det torkar så här. Där. Sen har vi längre bort här så tar vi ännu ljusare. Så nästan lite magentafärg på de här. Det kan nästan försvinna de här träden. Knappt synas. Som är här borta. Den där ska kunna ha lite mörkare. Den där också ska inte tydligare. Så får ungefär, får känslan att det är mörkare så blir ljusare bort. Sen kan vi stänka på de här också. Då får vi lite mer grenkänsla. Håller handen för. Den, på den här tar vi lite mer orange. Och den där, de där ljusa tar vi ännu mer vatten då. Lite för mycket kan man ta bort. Ja, det jag har kvar nu ser jag, det är ju faktiskt den här lyktan som jag ritar hit. Nu är den. Jag tar fram min rigger igen. Vänder på pappret. Tar någon samma färger som vi har på den här bygggraden här. Inte dit. Då går jag från, eftersom jag vänder pappret upp och ner, eftersom handen rör sig så här när jag vrider, därför vänder jag på pappret för att de ska ha den formen lite. Så jag försöker hitta av den där. Och sen gör vi likadant här. Bortåt. Och sen kan vi helt enkelt byta dit den där lyktan. Den var lite kraftig den där ledningen där, så jag tar helt enkelt och tar lite vatten på den. Den ska vara så här övertydlig. Det är väldigt ljust där uppe. Det är också varit lite kraftig. Det är fint om den där är vit där. Så kraftlinjen gör vi mörk över himlen och sen gör vi den vit när det är mörkt. Så jag tar lite av min vita färg där. Fortsätter på den här. Här också. Ja, då ska det här få torka, ska vi se bort blyerts, ska vi se hur det blev egentligen. Ja, då har den här torkat. Vi kan se att den här väggen där jag inte gjorde så mycket detaljer på, den funkar. Det här tittar man inte på, man bara anar att det är en vägg där borta. Jag har fått blyertsen bort här, de här personens silhuett syns väldigt tydligt här. Den här bilen är lite noggrannare gjord och som gör då att de här andra grejerna ser här bak ser ju inte ut som någonting när man tittar nära, men när man ser bilden som helhet då ser man en massa bilar här borta. Men egentligen var det bara den här bilen som var lite noggrannare. Byggkranen blev väldigt bra tycker jag. Ni ser att det här vattnet som jag hade på 14, att den inte blir så skarp. Och sen att den fejdar bort här.
bli väldigt, väldigt bra. Hade jag gjort den här fundament och grejer här, då hade man börjat titta för mycket på det. Och den här väggen var lite mörkare här och så blev den ljusare, ljusare, ljusare. Förstärka ljuset som här borta. Ja, så går det till att göra en stadsbild med lite bilar och några människor och bygg. Tack för idag.